Hon säger att det här inte är hennes liv, att hon vill byta bort det. Lisa Langseth och Alicia Vikander följer upp debuten till Det som är vackert med en skruvad komedi. Lisa har ingen filmutbildning utan har sina rötter i teatervärlden. Jag älskar ju att göra film. Det är också roligare ju mer man gör. Så att jag började liksom göra en novellfilm och så gjorde jag en långfilm. Så jag har liksom lärt mig väldigt mycket allt eftersom. Så att jag tror det är det som är så roligt med film också. Att det är så oändligt. Det är så många möjligheter så att man kan... Jag kan verkligen förstå att man kan hålla på ett helt liv och göra film. Fortfarande bara så här, vad fan ska man göra det här? Jag orkar inte tänka, jag orkar inte känna så här. Det är nuet, den här verkligheten. Jag hatar den här verkligheten. Vore det härligt att vara någon annan en stund? Jag fattar precis hur du menar. Filmen handlar om några individer som tar in på hotell och börjar utforska sina största rädslor och innersta drömmar genom ett rollspel som får livsavgörande konsekvenser. Lisa har skrivit manus även denna gång, men är noga med vilket medium som passar berättelsen bäst. Nej, jag tänker ganska mycket på om det ska vara teater eller film från början. Så helt olika arbetsprocesser. Alltså, film har ju en helt annan, dels en annan förprocess som är så lång och det finansieringssystemet är ju helt annorlunda. På teatern får man ju godkänt av en person och så kör man. Liksom. Och sen är det ju också ett helt annat manusarbete också tycker jag. Att liksom skriva för en scen eller att skriva för bild. Det finns ju helt andra berättartekniker. Repetitionsprocessen på teatern ser också helt annorlunda ut. Filmen är så himla... Ja, mycket mer stress. Var är du någonstans? Jag är på kurs. Filmen tar upp allmänmänskliga frågor och karaktären är olika sidor av Lisa själv. Hon tyckte att det var skönt att baka in sina egna funderingar i hennes karaktärer så att de fick brottas med dem istället. För mig är det väldigt viktigt att göra någonting som jag verkligen älskar. Alltså jag måste ha en berättelse där jag känner att jag liksom, som är djupt förankrad i mig själv. Och om man har det och liksom har en egen intim relation med den här berättelsen så tycker jag att det är liksom en kraftkälla till att liksom kunna möta en bransch och så vidare. Så att hitta en historia som ligger nära om hjärtat är för mig väldigt viktigt. Jag läste i tidningen förra veckan om en kvinna som jag kunde välja vad hon ville känna i olika situationer. Hon beskrev sitt inre som ett hotell.